Jag är väl själv en slutavverkare i grund och botten. Det syns nog när jag sitter och kör hårt. Det är många vana hårta-piloter som skrattar åt mig här nu. Okej. En X9 panel är det. Så det ska se ut som främre panel då. Det är så när den blir färdig. Vilken maskin är det till alla? Jag fråga. Står det H? Med Gunnar här som provkör råttmaskiner. Världens roligaste jobb eller? Testkör alla nya... Ja, det är ett väldigt roligt jobb. Kommer från maskinkörning sen innan. Några års maskinkörning. Ja. 12-13 år. Och sen fick tag på detta jobbet då. Det har varit lärorikt. Man får en helt annan syn på maskinerna när man tänker allting är nytt och fungerar. Och det gör det ju oftast. Men du är ju inte här i skogen för att du ska gallra i första hand. Du är här för att du ska testköra den här maskinen som är helt nytillverkad och utrullad från fabriken igår, eller? Ja, jag har någon dag med lite, man kollar över lite saker på dem och gör en med grundinställningarna med kran och som på denna då med pendelarm och alltihopa så att den är körbar. Ja. Och sen så är det till att ut
rulla med den så att den ska vara så okej som det går när den går ut för driftsättning då. Men ni testkör i skogen så testkör ni både skotar och skördare så? Ja, det är skördarna som provkörs i skogen. Ja. Skotarna har vi inte ute och kör någonting så här med, utan det är skördarna som det är med då. Lite varierande, ibland så går det susar det på om man är färdig på någon timme. Ja. Och ibland så hittar man ju grejer som man är glad att slippa under driftsättningen då istället. Ja. Men du har något speciellt liksom schema som du kör efter när du tar dig an maskinen här nu och så? Ja, man kollar ju över så att det harmonierar något som är. Ja, den ska till Norge. Så det har gått lite hårt på det hållet. Så det har. Ja, jag pratade med Tobias, vdn förut. Han sa att bra dragbeställningar på håter nu. Ja, det är det. Men sen justeringsmässigt då, vad är det ni jobbar med finjustering här ute för? Det är ju inställningar alltså med aggregat, med strömmar, till att hitta kapfönster och försöka i den mån det går. Det är väldigt olika vilken skog maskinen ska gå. Ibland så vet man ju att dit den ska, vilken skog den kommer hantera, och då kan vi ju ställa in den hyfsat så att man har en bra harmoni mellan knivtryck och detta, så att den kan gå hyfsat lätt och ändå mäta okej och så vidare. Ibland så känner man att det är lite mer befogat att lägga lite fokus på det, så sparar man lite tid för driftsättningen och sådär. Men det är lite olika vart maskinen ska ta vägen. Men här en maskin ska till Norge, det är ingen större skillnad på specen på den här och en som hade gått till en svensk kund? Nej, i stort sett samma. Där varierar det ju om det är typ värdeadaptering eller om man har en prioaptering och sån här, och likadant kraven på mätning och så är ju olika där vart den ska med liksom. Men en norsk maskin skulle jag nog likställa med en svensk eller en finsk då. Men du kör både H8 och H21 och H11 och testkör då, eller? Jag kör alla tre maskinerna. Ja, vem är roligast? Jag är väl själv en slutavverkare i grund och botten. Det syns nog när jag sitter och kör H8. Det är många vana H8-piloter som skrattar åt mig här nu. Jag kör ju H11. Det är ju det fina mellantinget med inte de här grova slutavverkarna, men ändå bra klipp i maskinen och ändå lätt. Alla maskiner har ju sin charm. Men det är samma hytt i princip på alla tre, eller? Samma på alla tre är det. Så att jag sitter lika rymmigt i den här. Jag hade ju en turistklass-soffa här bakom på gott om plats här. Hade jag varit i H21 så hade det varit likadant. Ja, det är samma förarmiljö i de skördarna med nivellerande hytt, så har man ju, det är ju den enda skillnaden egentligen, att det är med svängande då. Ja. Liksom. Annars så är det samma förarmiljö. Ja. Och lika tyst och fint i allihopa.